ska på den näsan då. Och varför ska du göra det då? För att jag inte tycker om min knöl. Det är den som är viktiga. Ja. För att den är ju, en del näsan som har knöl. Mm. De är ju liksom större än vad den är. Mm. Och så går de längre ner också sådär. Mm. Många tycker när de ler att den går ner mycket. Men det tänker inte du så mycket på, va? Nej. Le en gång. Nej, precis. Den går inte jag tänker mest på knölen. Det är knölen, den som stör mig. Precis. Så du tar bort den. Mm. Och sen så vill du ha en liten sväng på den. Mm. Och sen är det så också då, om man tar bort den här, då ser ju näsan bredare ut. Va? Mm. Så man får se lite mer lättare också, så det passar ihop allting. Va? Och vi gjorde en bild, ja. Den kan vi se på då här. Då ska vi se, då ser det ut så. Och sen vill du ha mer sådär. Ja. Mm. Så då ser vi att tippen är inte högre, fast den är lite mindre då. Tippen. Man måste minska näsvingarna lite grann också. Så vi minskar inte längst upp då, utan vi tar bort knölen och så minskar vi tippen lite. Och sen är det så i början att många tycker det är jobbigt för att näsan känns, den kan vara svullen så tippen kan vara lite högre, men inte höjer den, men den går ner. Mm. Och sen kan näsan kännas väldigt liksom tillplattad ut, och en del så känner sig så här kinesiska som man säger, man känns liksom platt så här, va? Jag tror inte du får så problem med det därför att du har ganska lågt här uppe nu. Men det känns lite jobbigt för den blir svullen på sidorna här och så blir den lite högre, va? Inte jättemycket. Känns det jobbigt, då skickar du bilder för att titta på den, så får du komma hit. Mm. Och så kan man lägga lite filler på näsryggen här. Mm. Så ser den lite smalare här. Ja, jag läste om det. Du läste det. Ja, det är bra. Just det, du hade någon annan som var intresserad. Jag vet att det här kommer gå bra. Det kommer bli bättre. Och det bästa är att ha någon som du till exempel, hon har dig då, som följer dig hur det går allting. Va? Mm. Och så efter hon har sett hur det går för dig, då kan hon komma i soffan. Precis. Ja. Okej. Har du sovit i natt? Lite. Du är lite nervös. Ja. Men det var mest narkos. Du var nervös. Ja. Men det är inte så mycket. Nu har jag lugnat ner mig. Jag vet att det här kommer bra. Jag vill bara att det ska vara över. Så. Ja. Okej, bra. Nu kör vi. Nu kör vi. Ja.